Hon ska sjunga om sin tro på livet före döden. Varför skulle jag väl gråta? Jag som har en Toyota och villa och växthus och vänner och en kar som är snäll. Varför skulle jag väl tycka att det inte är lyckligt som jag känner när jag ligger här och vänder mig i sängen ikväll? Jag har fått svar på alla proven och allt är som det ska. Vi har sommarhus i skärgården och lilla mamma hon mår bra. Så allting borde kännas så fint som det någonsin kan bli. Ändå är det inte utan att jag genom fönsterrutan min ibland kan se hur någonting går förbi. Det är livet som går förbi på gatan utanför med sina stora kliv. Det är livet som går förbi på gatan utanför med sina stora kliv. Varför känns det inte som att jag lever utan bara håller mig vid liv? Varför skulle jag väl klaga? Det verkar över magen, jag som är så hyfsat att jag faktiskt härdar ut. Varför skulle jag väl grina? Vi har ungar som är fina och besparingar på banken att ta till ifall att löningen tar slut. Och jag har folk som tycker om mig och frågar hur jag mår. Och jag kan åka till Italien några veckor varje år. Jag har inte många måste. Jag borde bara känna mig fri. Ändå är det inte utan att jag genom fönsterrutan in ibland kan se hur någonting går förbi. Det är livet som går förbi på gatan utanför med sina stor. Utanför med sina stora kliv. Varför känns det inte som att jag lever utan bara håller mig vid liv? Varför känns det inte som att jag lever utan bara håller mig vid liv? Varför känns det inte som att jag lever utan bara håller mig?